Där är några exempel nu då. Här är en variabel till funktionen y är lika med kx plus m. Som ni ser där. Till exempel a nu då. Om jag kan få fram någon penna där. Som vi har a. Till exempel m. Hela tiden när x är 0. Som ni ser här. Vi har x är 0. Y är lika med 4. Så det är m är 4. Så. Lutningen. Det är lite svårare kanske att se. Men om jag går ett till höger. Alltså jag går till höger. Så ser jag att jag har 3. Uppåt. En till höger. Nej, ett fortfarande. Så går jag fortfarande 3. Som ni ser att det är 3 varenda gång. Det är vår k. Den här. Så vår k är 3. Jag ska visa till er sen. Så vilken är funktionen? Så där är b. Vilken är funktionen? Så y är lika med k som är 3. X plus 4. Ska visa till er med grafen då. Den ser så här. Jag hittar bara en punkt där. Så. 0,4. 0,4. Där är den. Och jag har en 1,7. 1,7. Om jag kan ta. Så att ni ser. Och sen 2 och 10. 2 och 10. Där punkten. Sen har vi 3 och 13. De är punkterna. Om jag tar en linje. Den går till det. Det här är min linje nu. Och som vi har sagt. M är hela tiden där, punkten. Där i-koordinaten där, linjen, korsar eller träffar i-axeln. Så här bara i-axeln. Mm. Och k är varenda gång vi går, jag hoppas att jag kan ge... Varenda gång jag gör åt höger. Så. Jag kan gå upp. Så. Och jag går upp 3 steg. En till. Som ni ser här. Och där. 3 steg. Det är därför att vi har k som är 3. Jag tittar några. En till kanske. En rätt linje går igenom punkten 1 och 4 och har lutningen 3. Bestämt k-värde ser här. Och k-värde är lutningen. Så har vi a redan där. K är lika med 3. Ge exempel på en annan punkt på linjen. Och det är lite jättebra om ni kan titta på det här nu då. Vi tar en nytt fönster. Så. Jag ska ta bort den där bakom. Så att ni behöver inte se dubbelt. Så. Punkten 1 och 4. Jag ska bara kolla en gång till. 1 och 4, ja. Och sen lutningen 3. 1 och 4, här är den. Och lutningen 3. Om jag kan bara ta ner den. Så. Lutningen 3 betyder att varje gång jag går ett steg åt höger. Alltså till 2:an. Och 3 ska det vara. Där. Där är min annan punkt nu. Den där också. Och går ut. Så alla punkter i den här linjen
Jag tar en linje här nu då. Alla punkter i den här linjen är svaret på B. C. Rita linjen, det har vi gjort redan. Där har vi ritat. Vilken är funktionen? Och ser vi att här är det M, den där punkten. Kan berätta till oss vad det är. Och M på den är 1. Så om vi gör det nu då. Det. Så har vi y är lika med k som är 3, x plus 1. Det var va? Vår m är 1.